It was an old person! Och så... Tänk, ja. Alla slängde ju hardcore shit, så... Yeah, this is a... This is gonna... Allting kändes väldigt koordinerat där, så... These are Survive with Friends, igen. Mycket såna games. Mhm. Ja, de tog av henne. Hänger vi henne? Nej, det var ju bort henne. Så det är bara puffar överallt. Oh lord. Nej, men hej! Ska du ha kul med mig nere i källaren? Jajamän. Hej då!
Hello there, Fickness J. Boy, that escalated quickly. I mean, that really got out of hand fast. Oh. Jag tänker inte gå dit med henne. Tack för att ni visste pärdet. Where did she go? Jävlar vad aggressiv. Thank you, man. Nu tar jag en krok. Oh shit, gjorde jag honom också. Måste ju hon med den, men bara hitta... Nej, så lyckas hon fly. Åh, så lyckas sista fly. Thank you.
Ja, hon var rank 8 också. 14, 9 och 17. Åh, oh, en av dem hade ju fucking skrattnyckel. Jag tror den där rank 8 var lite salty. Vad elakt det är. Bara gör så att hon inte får... De har genrushat ner på fyra. Genrushat fyra igen. And you want me to be kind? Never mind. I will murder them for what they've done. Oh, the game. Wanna go for the rescue? Sure thing. Åh nej, han kom ut. I'm gonna turn this fucking game around. You've never seen the doc being played like this before. Aaron Hook kommer alldeles strax. Snälla se att jag hinner här.
Feels good to be dark. Oh shit, det där var ett intensivt game. Så jobbigt, Fredrik. Jag vet. Nej, jag fick en internetkrasch igen. Jaha, igen? Ja. Då är den bara nere i en minut. NANI! Åh, oh, shit!